först med Medina, som hette något annat på den tiden, som jag inte minns just nu, och sen i Mekka. Och utifrån det så stöter till slut den arabiska halvön, de arabiska stammarna enas kring Muhammed. Och där ligger ju kärnan i den islamiska kulturkretsen. Och det skedde under Muhammeds levnad. Och efter hans död så expanderar ju islam. Och man dras in i en kulturkrets, många länder, många folk, där man har de Muhammeds budskap som kärna. Det här är riktigt, så här borde ett samhälle fungera. Sådana här lagar borde vi ha, och så vidare. Och det är en civilisation, alltså. Det kallar man civilisation. Så det är en sak. Då har vi definierat civilisation, tycker jag, tillräckligt för ikväll. En kultur. Och det, alltså en civilisation, en kulturkrets, det betyder alltså politik, ekonomi, religion, musik och så vidare präglas av detta. Och i botten ligger alltså en nation. En nation i kärnan. Sen kan den här nationen ansluta andra nationer, bilda ett imperium. Eller påverka de andra, även om nationer förblir självständiga, påverkar den så mycket som dras in i den här kultursfären. En viktig punkt som vi måste komma ihåg, att på världsscenen, om vi ska säga så, så är det egentligen inte individer utan nationer som är aktörerna, kan vi säga. På världsscenen är det nationer som är skådespelarna, så att säga, som ikläder vissa roller. Naturligtvis finns en målare, en musiker, han är en individ. Men man kan inte ta bort honom, rycka bort honom från hans samtid eller hans umgängeskrets, så att säga. Vi talar till exempel om Hollands måleri. En viss typ av måleri som utvecklades i Holland av en viss grupp av målare. De påverkade varandra. Men man definierar, det här är Hollands måleri. Det här är turkisk konst. Det här är tysk musik. Det här är latinamerikansk musik. Man kan urskilja olika. Jag tycker att det alltid är individer. Enstaka människor. Mozart var en människa, naturligtvis. Han var inte någon representant för en nation i sig. Men han levde ju i en viss tid, i en viss omgivning, och påverkade honom. Så det är därför vi säger att globalt sett, i det stora drag, historiskt sett, så är det framförallt nationer som är aktörer. Statsmän, konstnärer, de kommer och går. De lever, de gör någonting, väsnas ett tag på scenen, som det står i Macbeth. Sen försvinner de, va? Bort från scenen. Men nationen består i många hundra år. Så det är det perspektivet vi har, va? Och sen tittar vi lite på civilisationernas historia mer konkret, tidsmässigt. Då vet vi att de första civilisationerna, de uppstod kring floder. För, låt säga, 4-5 tusen år sedan. De tidiga civilisationerna. Varför uppstod de kring floder? Jo, vissa floder lämpade sig av jordmån och så vidare för att kunna ha en hög jordbruksproduktion. Det betyder att många människor samlades där. När man sprang ute på savannen, så att säga, ett visst område kunde bära ett visst antal människor, så att säga, föda och så vidare. Men när man började producera jordbruksprodukter, man började odla, då kunde många fler människor få tillräckligt mat på en mycket mindre yta. Alltså samlades människor kring, alltså de födde barn och de överlevde i större utsträckning. Därför så ökade befolkningen kring vissa bördiga områden. Och en del av dem kunde man ytterligare öka jordbruksproduktionen genom konstbevattning. Genom att bygga kanaler och så vidare, så att man reglerade vatten. Och det där krävde organisation. Det kan inte en bonde göra och en annan bonde göra på ett annat sätt. Man måste komma överens hur man skulle göra. Därmed byggdes organisationer upp. Samhällsorganisationer till slut. Och det uppstod, som sagt, kring Nilen. Kring Eufrat och Tigris. Kring Indus. Och kring Gula floden. Det var de första, tidigaste civilisationerna uppstod där.
Sen vet vi att just i det här området mellan Nilen och Eufrat och Tigris, där kom vissa stammar, semitiska stammar, och gjorde en stor, ska vi säga, det hände saker kring där. Kring speciellt Abrahams familj så skapade de ett nytt mönster där himlens väg kunde få ett praktiskt exempel. Nu naturligtvis ikväll, men ni är ju väl bevandrade i saker och ting. Ni känner till principen av fader, mor och så vidare. Bibelns historia, Koranen. Ni vet hur viktigt det som skedde i Abrahams familj i de olika generationerna där. Hur det har präglat mänsklighetens utveckling. Utan vi kan naturligtvis inte gå in på det nu. Men resultatet blev att det här blev en, så att säga, en dynamisk del av världen. Där mycket hände. Och civilisationen kring Eufrat och Tigris, som där de semitiska stammarna har sitt ursprung. Abraham bodde en gång i Ur i Kaldén, som ligger här nära Persiska vikens, Eufrat och Tigris utlopp i Persiska viken. På den tiden gick Persiska viken högre upp också, så Ur var då en hamnstad, numera ligger den i landet, men så var det inte på den tiden. Och sen kring Nilen sånt här, och i samspelet mellan de här makterna, de här rikena, kulturen, imperierna som byggde upp, där liksom blev det, hände det mycket som har stor betydelse för sen för mänsklighetens utveckling. Och sen i takt med olika skäl så spreds den här kulturen runt Medelhavet. Och Medelhavet blev under en lång tid den, vi kan kalla den dynamiska motorn i mänsklighetens utveckling. Vad det gäller handel, vad det gäller produktion, vad det gäller politiska lösningar, militära landvinningar, imperiebyggande och så vidare. Och i och med att det var ett hav betyder att man måste ju ha sjöfart här, så blir det en expansiv del av världen. De kulturkretsar som låg kring Indus och Gula floden var ju inte på samma sätt knutna, där kusten fanns naturligtvis, fanns ju kuster här ute vid Indiens kust, fanns ju kuster här vid Gula havet. Men man var inte så beroende av sjöfart och handel som man med naturnödvändighet blev här i området där det var mycket halvöar och övar. Så Medelhavet blev liksom beroende av sjöfart för att kunna expandera, för att kunna vidga sina vyer. Och det gav resultatet att det var den här delen av världen, centrerat kan vi säga rent tankemässigt på Abrahams familj och de traditioner som växte där, det att den här delen av världen var ju så att säga den som ansatte tonen och där utvecklingen hade sitt centrum, världens utveckling. Och så blev det fram i genom århundradena fram till, ska vi säga, 500-600 år sedan. Så under lång tid, i stort sett under hela vad man kallar antikens historia, så var det här mera dynamiskt, trots att det var höga civilisationer och väldigt välväckade i Indus och Gula floden. Men rent globalt, så att säga, på den betydelse det hade över världen, så var det här centrum. Det uppstod sen också imperier eller civilisationer här i både i Mellanamerika och i Anderna, som ni vet. Men de var ju mer av lokal karaktär. Men vad som kommer att spela roll, det var den här medelhavskulturen med som kärna. Vi pratar ju om kulturer uppstår kring en religion, kring en religionsgrundare. Så Abraham, och som en sentida efteråt av dem, var ju Jesus och Mohammed. Moses, Jesus och Mohammed. Som var upphov till judendom, kristendom och islam. Men alla har ju sitt ursprung, samma ursprung här. Av olika skäl då så blev det ju den ström som byggdes sen vidare först på Grekland, sen på Rom, som kom att spela den stora rollen. Därför att vid tiden för Jesus framträdande så var ju Rom, romarriket, var den starkaste organisationen, staten, imperiet i den här delen av världen. Så då flyttades gradvis kraftcentrumet, kan man säga, dynamiska centrumet
över här till vad vi idag kallar Västeuropa.